Välkomna till derbydag. Djurgården möter AIK i ett fullsatt Globen. Vi tänkte ge läget i laget lite här på förmiddagen. Klockan är 11. Som det ser ut nu, David Prins skadad. Han är borta i ytterligare ett par veckor. Och vi har tre spelare borta på junior-VM. Det är Fredrik Claesson, Pontus Åberg och Mika Zibanejad. De är alltså inte med ikväll och de kommer inte vara med på några matcher här nu. JVM håller på en bit in i januari. Vi har plockat hem Kim Lennhammer från Almtuna. Gjort ett jättebra jobb där. Och han går in i laget direkt idag och gör säsongsdebut i Elitserien. Vi har även två juniorer som vi inte riktigt är säkra på om de kommer vara med i laget. Linus Arnesson och Ludvig Blomstrand. Blomstrand som redan har gjort Elitseriedebut i år. Men nu så ska vi ner till Globen. Spelarna har gått den långa gången här nere. Kommer ner till Globen med isen precis här innanför. Men när de kommer ner först innan match så går de inte ner dit till isen. Utan då går de hit. Går in i gången här mot omklädningsrummet. De, en del byter de uppe på hovet. En del byter de här nere. Det är en bit kvar till omklädningsrummet så häng med. Först så kommer bortalag som omklädningsrum. Det är AIK. AIK är alltid här under derbyna, spelar ingen roll vilka som är hemma borta. Man har sina egna rum. Ser klockan här uppe. När det är väldigt match så ser man hur lång tid det är kvar tills nedsläpp. När man väl har kommit hit så... Det här är området efter match där spelarna är, annars går man bara förbi här. Det är en så kallad mixed zone där pressen gör alla intervjuer. Och de stannar till här. TV brukar stå här, journalisterna står här bakom och presskonferensen hålls här bakom. Hur är det att köra nu med skadan? Hur mycket kan du göra? Nej, det blir inte så kul, men det är ändå jobb som måste göras. Man får se det. Med lite positivt och hoppas att man får ut någonting utav det. Så att, det vill bara köra på, köra så mycket is och cykla man kan. Så att... Hålla konditionen igång. Precis. Hur är det så här en derbydag annars om man är med och spelar? Vad tänker man inom den här långa gången? Ja, alltså man tänker liksom på hur viktigt det är. Alltså, viktigast att få 3 poäng och sen att det är ja, derbyn. Det är en speciell känsla. Ibland möter man det här i gången och det är inte så kul alla gånger. Man vill inte ens se dem, man vill bara liksom vinna matchen. Det är liksom det enda som gäller. Det är det enda man går och tänker på. Ni möter dem ju varje dag. Blir det liksom, snackar man med varandra eller gör man? Ja, det är klart man säger hej till dem som man har spelat med och sådär, men annars försöker man väl undvika kontakten så mycket som möjligt. Liksom. Men de som har spelat med så är man ju, hälsar man ju på sådär, så det är klart. Hur är det att gå ner då till match när det verkligen är full laddning? Ja, självklart är det lite anspänning och man känner sig liksom man har den här nervösa energin som är alltid. Och den är väl 10 gånger högre inför derbyn än vad det är för en vanlig match. Ungefär. Så det är väl, det är otrolig känsla i kroppen och det är totalt fokus liksom. Så att det är speciellt verkligen. Man är nervös eller går att beskriva känslorna med någon? Nej, inte så mycket nervös utan det är som jag sa, det är någon slags blandning av energi och liksom att man är upprymd och att man vill bara ut på isen helt enkelt. Tänker man, hur snart hör man folket där inne? Ja, jag har faktiskt inte tänkt, det är också en sån där grej, man är så inne i matchen och vad man ska göra och man fokuserar på sitt eget jobb så att... Men det är klart, så fort man kliver ut på isen så reagerar man på mängden folk som är där inne och ljudnivån och allt sånt där. Så att det blir en extra laddning. Det är helt underbart att gå in till derbyt. Tänker du inför ikväll då? Vad är viktigt att tänka på med tanke på historien? Ja, det viktigaste är att vinna matchen här. Nu, det spelar inte roll. Jag tycker inte det spelar någon roll hur det ser ut utan det är att gå in i full energi och... jobba så hårt vi kan för att ta de här 3 poängen och liksom visa vad skåpet ska stå helt enkelt.
Du som inte kan spela nu, har givit Kim något tips? Nej, vi har inte hunnit prata så mycket, men jag tror inte han behöver det heller, utan han har tillräckligt med rutin och vet vad det gäller för att gå in och spela en sån här match. Så att, ja, det är klart att det kommer vara extra känsla för honom och sådär, men ja, jag tror han ska komma in och göra det bra och ha kul, så kommer det lyckas jättebra för honom. Om du skulle tippa matchen? Jag tror vi vinner med 4-2 faktiskt. Det låter ju helt okej då. Ja, absolut. Tackar vi för det, så vi låter det gå upp till omklädningsrummet. Tack så mycket. Här inne är ett av Djurgårdens omklädningsrum. Vi har det bredvid. Spelarna är där just nu och byter dem lite. Så vi stör inte dem nu. Men här inne kan cykla lite om man vill hålla igång i pausen. Få lite massage av Christian Schumacher som ser till att spelarna är hela och krya till nästa period. Nu är vi inne i omklädningsrummet. Det är tomt här nu. Spelarna har precis gått härifrån. De har lämnat av sig sina grejer. Vi ska visa lite vad som egentligen finns här inne. Det är mycket hockeyutrustning, men det är många detaljer också. Tejp, klubbor och det mesta helt enkelt för att spelarna ska kunna vara helt förberedda på kvällen. Och materialen är ju otroligt noggranna med att allt ska finnas och se bra ut också. Det ska liksom vara lugn och ro här inne. Och i kylen, alla hittar sin egen favoritdricka. Så att man ska inte behöva törsta ihjäl onödan. Och som vi ser här nu när spelarna åker iväg, så har vi till exempel Gustav Wessla och Tim Sandberg. De lämnar kvar sin utrustning, kanske inte så konstigt det. På andra sidan, Andreas Holmqvist, Kai Klubertens, lämnar också kvar den. Så ser vi Jonas Almtorp, har också kvar sin. Medans Josef Bomedén, Marcus Nilsson, de föredrar att gå ner till uppvärmningen ikväll och med alla grejer på. Det är den långa gången som de ska gå och då kommer de ner hit. Jag hoppas att ni har fått en inblick i hur det ser ut här nere i Globen på matchdag. Vad spelarna gör, hur det ser ut. Det är en viktig match ikväll. Det är inte bara 3 poäng. Hoppas att ni kan vara på plats. Annars kan ni se matchen på webben. Följ med på nätet efteråt annars också. DIF TV på plats med publikklipp, intervjuer och vi har förstås bildgallerier och matchrapport och mycket mer. Tack!